Men det har varit riktigt roligt att ha er här idag. Tack så jättemycket! Vi på skolan vill önska er all lycka och en jättetrevlig sommarlov. Som avslutning ska personalgruppen sjunga. Inte tvunga. Nej. Va? Tänk hur det där kommer se ut. Så då måste jag gå ihop. Va? Är det remmarna där eller?